Henke, för fan, du har ju köpt tvålar. Ta dem nu. Från... Oj, du har gjort en film. Jävlar, från... Soap, står det bara. Very good soap. Very good. Yes. Filma inte, han är lite hemlig. Han är lite hemlig, alltså. Vill du ha en tvål? Du får den av mig. Nej, alltså jag tar den utan tvål. Nej, det ser lite skit ut. Thank you very much. It was a good deal. Very good deal. Jag kan det gå.